Hej, Ella här och välkommen till min YouTube-kanal och välkommen till en problemlösningsvideo. I'm back. Det har varit ett litet problemlösningsavbrott i några veckor för att jag har helt enkelt inte haft inspiration till att spela in dem. Men nu är jag tillbaks och nu kommer det i alla fall en i veckan i 3 veckor. Mer om det i slutet. Hej Ella, jag har haft kontakt med en kille länge. När vi började ha kontakt visste han inte vem jag var. Jag hade bara sett han i skolan. Vi fick mer och mer kontakt, sen började han säga att jag var snygg och så vidare. Det pirrade i hela magen när han skrev något till mig. Frågan är jag kär? Om jag pratar ifrån mina erfarenheter så skulle jag definitivt säga att det är du är kär. Och vad härligt! Lycka till säger jag bara, hoppas ni fortsätter skriva och att han också är kär i dig. Är en 16-årig tjej, min största rädsla är att förlora oskulden. Hur ska jag göra? Jag förstår att det kan vara superläskigt och det jag känner är väl att så länge det känns läskigt så tycker jag inte att du ska göra det. Du ska göra det först när du har hittat en person som du inte tycker att det känns läskigt att förlora oskulden med. Och är du rädd för att det ska göra ont eller för någonting sånt så tycker jag att så här, ju långsammare man tar det, ju mindre ont gör det. Eller om man ska säga, allting är ju jätteindividuellt. En del har inte alls ont när de blir av med oskulden och andra gör det jätteont för. Och jag tror att det handlar väldigt mycket mer om att man ska känna sig redo, att man inte ska känna sig påtvingad eller att man är rädd. För att spänner man sig, då gör det ont. Det är liksom så kroppen fungerar. Så att när du känner dig redo så kommer inte du vara rädd. Och att du känner dig rädd nu betyder att du är inte riktigt redo än. Och som sagt, när du hittar den personen som det känns rätt med, då kommer det kännas rätt även när det kommer till att förlora oskulden. Hej Ella, jag är ihop med en kille och jag gillar verkligen honom. Men min bästa kompis gillar honom inte jättemycket. Och han gillar inte henne så mycket. Men min bästis försöker ändå vara trevlig, men han försöker inte tillbaka. Vågar inte säga det till honom. Snälla, hjälp mig. Tacksam för svar. Om du inte vågar säga till din pojkvän att du tycker att han borde vara lite trevligare mot din bästa kompis, så tycker inte jag, om jag får vara ärlig, att det är en bra pojkvän för dig. Man ska definitivt kunna säga att personen i fråga beter sig dåligt mot ens bästa kompisar. För att har man inte den relationen, då är det någonting som brister i kommunikationen redan innan det. Och om du är rädd för att han ska bli arg eller någonting, då tycker inte jag att det är rätt pojkvän för dig där heller, faktiskt. Så att överväg det. Och då kanske det finns en anledning till att din bästa kompis inte tycker om honom. Visst, det kan handla om personkemi bara. Men hon biter ändå ihop och försöker vara trevlig. Om han inte ens kan göra det för henne, då betyder ju heller inte du så mycket för honom. Och det handlar också om en mognadsfråga. Skulle han vara vuxen nog att liksom förstå saker och ting, så skulle han också förstå att det här är viktigt för dig och du är viktig för honom, så ska han bita ihop och faktiskt umgås med henne. Eller i alla fall vara trevlig när ni väl hänger alla tre. Så ärligt så skulle jag överväga om den här personen är rätt för mig. Och då inte för att din bästa kompis inte tycker om honom, utan för att han inte riktigt respekterar dig. Hårt svar, men det är vad jag tycker och tänker. Är det normalt om en 13-åring får ont där nere? Alltså efter man kissar. Om man har mens och så. Jag skulle nog faktiskt gå till vårdcentralen med det, för det kan hända att man har fått en urinvägsinfektion. Jag är ingen läkare och så, men det kan ha såklart att göra med mensen, men jag tror mer att det handlar om en urinvägsinfektion. Och då kan det vara bra om man går till läkaren med det. Och så får man penicillin eller antibiotika eller vad som är bäst just för dig. Så att gå till läkaren med det. Hej Ella! Min kille frågar hela tiden om jag älskar han och så vidare. Och säger hela tiden att han älskar mig. Men saken är den att jag vet inte om jag älskar honom längre. Hur gör man slut på ett snabbt och snällt sätt? Eller borde jag ens göra slut? Tack på förhand. Jag tycker att du borde göra slut. Om du inte älskar honom längre så ska du ju inte låtsas som att du gör det. För då spelar du egentligen bara på hans känslor. Då är det bättre att ju tidigare man gör slut, ju lättare blir det ju slut. Och ju lättare kommer det bli för honom att återhämta sig också. Och jag har alltid varit för ärlighet. Kanske inte att du ska säga, hej jag älskar inte dig längre. Utan att du bara tar en diskussion eller sätter dig ner och pratar
när ni ändå liksom umgås, inte så här du, jag måste prata med dig, eller vi måste ses, we need to talk, utan att du helt enkelt bara så här, du, jag har tänkt på en sak. Och ett väldigt bra sätt att öppna det är att säga typ så här, tycker du att vår relation är 100% som den är just nu? Och om han tycker att den är 100%, då är du endera en fantastiskt bra skådespelerska, eller så ser han inte riktigt hur er relation ser ut. Och om han säger ja, det tycker jag, vad tycker du? Då kan du säga att så här, jag har börjat känt lite på senare tid att vi kanske inte är rätt för varandra. Eller någonting sånt. Det är ett väldigt ärligt sätt att göra slut. Och det är nog bäst att du pratar med honom om det innan du börjar gå runt och prata med dina vänner. För att man vill inte att någonting sånt ska komma ut åt fel håll, eller hur man ska uttrycka sig. Det var allt för den här videon, och innan du stänger av så vill jag uppmuntra dig till att säga till alla dina kompisar att prenumerera på min YouTube-kanal. För att jag har ett mål. När jag får 30 000 prenumeranter så tänker jag lägga ut en vlogg om dagen. Och den här vloggen är då Follow Me Around en vecka och såklart en problemlösning varje dag. Och det skulle jag tycka var superroligt att göra. Jag hoppas att ni också skulle tycka det. Men vi ses snart igen! Hejdå!